Yes. Ja. Okej. Okay. Yes. Hej. Tjena. Vi sitter här än en varm dag i djungeln och vi har fått lite förfrågningar om hur det ser ut här. Hur duschen ser ut, hur toaletten ser ut, hus och så vidare. Så jag tänkte att vi skulle köra en liten rundtur. Ja, innan regnet kommer. Ja, precis. Innan regnet kommer. Okej. Okay. Så vi kan ju börja med altanen. Så här hänger vi väl mest kan man säga. I hängmattor. I gungstolar. Och här har vi då Yatzy-bordet. Där alla omgångar Yatzy har spelats. Och Andreas stol som han har gjort. Mycket fin. Åh, tack. Här har vi till och med satt lite potatis för att det är kul. Och försöker med lite paprikor, men det går sådär. Så här har vi alltså då typ köket. Först har vi teknikhyllan. Här och byggspray, x antal. Görs en del av med. Sen den berömda spisen. Och sen skafferit. Så vi har lite prylar. Vad vi äter. Och här har vi då råttsäkert skafferi. För den som, ja, för de grejerna som råttorna vill ha. Om de kikar förbi. Diskbänk. Här är så då vattenkällan. Som vi inte haft vatten i några gånger. Men nu finns det i alla fall. Som du är. Jag tänker på om man ska visa mer. Nyplockade limes. Ja, exakt. Nyplockade limes har vi här. Finns en del i trädgården. Typ. Mm. Jag tror att det är 3 eller 4. Kanske mer, många mer. Träd med limes, eller ja, sura clementiner. Mm. Och sen här är vägen upp till loftet. Så här uppe sover vi. Men vi behöver inte gå upp dit. Det är stökigt. Kollar ute. Ja, vi kollar ute. Hej Chabba. Följ med. så här. Framsidan av huset. Eller vad säger där vi går in. Så på med kroxen. Så går vi till duschen. Du kanske vill visa. Jag kan visa. Ja. Duschen. Det är här borta. Toan här borta, men vi ska gå över hästhagen. Så här är alltså hagen. Går in i nu. Rödlera. Överallt. For the win. Andreas har byggt en liten trappa. Mot duschen. Så här inne tvättar vi. Och duschar vi. Rinnande vatten. Likadant där borta. Det är en fin utsikt över djungeln. Ja, oj. Yes, okej. Okay. Ska vi ta ett besök till... Ska vi kolla muggen också? Muggen. Ja, vi kollar muggen. Toaletten. Kan jag ta? På annat språk. Ja. Eller på riktigt svenska, inte stockholmska. Muggen känns stockholmska. In i hagen. Åh, här glömde du en liten bajs. Okej, okay. Så då går vi genom dörren. Och kolla på mer bajs. Svårt eller? Svavel. Du får se. Okej, så här är lilla stigen till toaletten. Here it is. Så glamröst djungelliv. Men det går faktiskt ganska bra trots alla mygg. Mm. Vill du säga något om din vitlök? Jag satt också en liten vitlök. Kul. Se vad som hände. Inget kommer ju bli klart förrän vi, alltså innan vi åker hem. Men life, you know. Okej, så det var lite från... Sluta klia.
från huset och tomten. Ja. Så ni har sett lite hur vi har det och vad vi, ja. Mm. Hur vi, ja, hur det ser ut helt enkelt. Mm. Oj. Och nu tänkte vi att ni kan få se lite mer fina bilder. Vi har lite snygga bilder så vi kan visa dem också. Ja. Ja, då kör vi då.